plattonfröken. Tänk, du får ju ha några köpeblommor med. Det var ju stöldgodsdom du fick sist ju. Men ändrad middagsplaner, om du vill. Så kunde jag sticka och käka lite. Ja du, Johan. Vill du gå och äta med mig? Ja, det vill jag. Varför? För att jag tycker du är jättetrevlig och... Okej. Varför känner jag inte riktigt det i andra situationer? Om jag vill ju inte vara för på just så... Nej, okej. Då blir jag lite nervös, vet du, när man blir lite så här. Vet du vad? Jag kommer säga tack så mycket. Men, jag kommer... Men nej, tack. Ja, jag kommer göra det. Okej. Okay. Men du får ha dem i alla fall. Mm. Jag tar dem som en komplimang. Ja, du får göra det, tycker jag. Tack. Mm, luktar gott med det. Ja, ja. Men då ses vi sen då. Ja, tack. Hej då. Nej, men han är nog inte riktigt den personen som jag kanske trodde från början. Johan har väl inte visat liksom att han är intresserad av att umgås på det viset. Han har väl hängt mer med andra personer. Och det har väl känts som att han har varit intresserad på andra håll kanske. Faktiskt. Det där gick väl inte riktigt som jag hade tänkt mig, men... Ja, det var ju synd att Linn inte ville följa med så att hon kunde frågat mig om hon har några tvivel, så hade jag ju svarat henne. Men nu fick hon ju inte chansen till det heller. Så. Ja, ja. Nya tag.